Jag beundrar människor. Jag beundrar jorden. Jag beundrar Stockholm. Världens skönaste stad. Okej, en av dem i alla fall. För mig är Stockholm verkligt, så verkligt det kan bli. Min kusin som hälsade på tyckte allt var overkligt. Verkligheten är väl relativ som allt annat. Men släkting översatt till engelska blir ju relative. Då borde vi tycka likadant eller olika. Dimensioner snackas det mycket om. Olika lager eller uppfattningar, suddiga gränser, ont och gott, rätt och fel, rött eller vitt. Det är i alla fall en beundrares verklighet. Jag undrar så mycket. Jag undrar varför underliv heter just underliv. Vad betyder det? Är underlivet liv under ett annat liv? Liv under vilket liv? Alltså vem är under vem? Vilka är de liv vi människor lever egentligen? Och vilka är de liv våra underliv lever? Är det ett under att just jag undrar om underliv? Sigmund Freud. Underlivets fader. Men är inte Freud det undermedvetnas fader? Var han inte Anna Freuds fader? Sista gången Elsa Freud, syster till Sigmund Freud, blev sedd, så blev hon sedd på ett nazistiskt koncentrationsläger. Hon sågs framföra sina klagomål till anstaltschefen. Hon sa, min bästa herre, här måste ha skett ett missförstånd. Jag är Elsa Freud, syster till den berömde doktor Sigmund Freud. Anstaltschefen svarade, jo, helt klart har här ett misstag skett, så vi ber hemskt mycket om ursäkt. Ni ska få åka härifrån med detsamma. Ja, med nästa tåg som går. Men av hygieniska skäl måste jag be er ta den här obligatoriska duschen innan ni åker. Som att människor är och alltid har varit modiska, onda, giriga. Är det verkligen så? Kommer det alltid att vara så? Och har det verkligen alltid varit så? Finns det ett alternativ om du skulle vilja ha det? Finns det ett alternativ till krig? Hur ser man skillnad på gott och ont? Finns det någon skillnad eller lever båda inom oss alla? Underliv. Jag hittar inte underlivet. Vart finns det här underlivet, om det finns överhuvudtaget? Jobba svart, jobba vitt. Svartskallar jobbar svart eftersom vitskallar jobbar vitt. Eller? Hej! Hejsan, en kaffe tack. Vill du ha mjölk i kaffe? Nej, jag vill ha mitt kaffe svart. Svart som är mörkaste Afrika. Nej tack, det är bra.
kvinnan. Jordens vackraste skapelse, livets medelpunkt och mening. Alfa och omega, orsaken och anledningen till att människan strävar efter utveckling, enligt vissa. Ibland sägs det att vita kvinnor dras till svarta män. Vilken jävla brud alltså! Fan! Jag undrar hur det kom sig att människan först började undra. Jag undrar hur det sen kom sig att vi började beundra de som undrar. Varför skattar vi filosofer så högt? Och hur kommer det sig att beundra är ett ord som innehåller ordet undra? Jag undrar ibland när vi ska gå under. Varmt alltså. Nej, vänta, det är lite kallt alltså. Jag tar på mig en tröja. Vad fan är det här för jävla tröja? Jag hatar den här jävla tröjan alltså. Varför har jag inte slängt den här jävla tröjan? Nej, den är skön alltså. Den påminner mig om det. Fan, kolla. Det är den här jävla kartongen alltså. De där kläderna har legat i den här kartongen. Men jag älskar henne. Jag måste diska. Jag älskar henne. Fan, klockan. Shit alltså. Med buskor och sånt. Jag älskar henne. Shit alltså. Jag vill alltså vara med henne igen. Bråk. Hela tiden. Men det är bra. Kläder, konst. Konst. Tänk om bussen bara skulle åka förbi. Ta en film. Det är det. Vadå, måste man ha en mening att leva? Det är det som är grejen. Så jag har min mening, jag är ingenjör, jag är regissör, jag skapar, eller jag bygger, eller jag diskar eller städar. Vad är grejen? Alla har väl ett, eller? Det är klara med sams. Det är bra. Jag vill inte bli jävla. Ska alla ska veta vad jag är? Nej. Just det, fan, det här manuset ska vara klart. Ja. Det funkar i alla fall som det är. Just den där jackan. Det blir bara den där.